Ja, hej. Nu ska vi börja bygga lite små enkla sensorer med hjälp av och programmera med hjälp av Microbit. Och de här sensorerna som vi använder så är jättebilliga, passar för skolornas budgeter. Och vi kommer att göra ett antal små byggen och programmera dem och se sen vad det leder till. Ja, och det är små komponenter som vi använder, så är till exempel en NTC-termistor, alltså en temperaturkänslig komponent. Sen har vi en LDR-resistor som är ljuskänslig. Och sen har vi förstås små LEDar som lyser i olika färger. Där var en röd och sen har vi en blå. Vi kommer att använda transistorer och förstås resistorer. Och alla de här komponenterna är jättebilliga, de kostar några tiotal cent per styck.